Ja, i kameran kvar. Trevligt. Spännande intryck. Spännande intryck. Härligt ställe. Lite vatten. Mm, tack. Varsågod. Mycket tal är det här. Mm, lugn musik. Ja. Det var ganska lätt att hitta hit. Vi trodde att det skulle vara lite svårare. Men helt plötsligt så låg det bara framför oss. Ja, som ett mirakel. Ja, vi har ju väntat på att få till att vara borta i Norge. Och så så ja, vi har fått vänta med att gå hit. Men de har gjort det väldigt mysigt. Målen har de målat på väggarna och så. Vi vet inte riktigt vad vi kommer få för mat än. Men det... Det är Sissi när hon dricker vatten. Så då, vänta på maten då. Vi vet inte riktigt vad det kommer bli. Nej. Spännande. Väldigt spännande. Mm. Vad tror du? Mm. Ja, nu. Jag vet att. Nej. Man gör ju inte det. Man vet ju aldrig. Han har en fin TV. Mm. Verkligen. Ja, men väldigt indiskt är det ju, men det hade man ju nästan räknat med. Mm. Det är mysigt med de här låga borden tycker jag faktiskt. Det är det, det är japanska borden. Ja, det gillade jag verkligen jättemycket. Jag har ingenting emot att äta så här lågt. Nej, inte heller. Man når ju liksom. Ja, man gör ju det. Det som hände var ju att det var några killar som kom fram till oss när vi var på samma gång. Ja. De sjöng en liten sång som de hade gjort. Rappade och hade små djur. Var det där? Så vi fick en liten serietidning också som vi hade gjort själva. Ja, men den var jättebra faktiskt. Och vi var ganska exalterade efteråt. Jag är ju ganska på kollektiv idén själv och så. Mm. Och just det här med att odla sina egna grönsaker och sådär liksom. Jag och Madde och Jussa och Macke och har pratat om det. Det får du ta och göra. Ja, men något år eller något halvår. Eller det, alltså jag menar, några utav dem kommer ju starta ett kollektiv. Det vet vi ju liksom. Och då tänkte jag att då kanske man kan bo där under en period i livet eller någonting. Mm. Och du vet, några som har kollektiv. Ja, nej men jag vet, alltså på alla de vill ju verkligen, verkligen det. Gustav och Karin och de är ju också på det. Så. Tack så mycket. Vad är det för någonting? Ris, sallad och sen är det en, det kallas bananerajter, det är bitar där. Okej. Okay. Det är alltså yoghurt, banan och kryddor och så. Mm. Och sen är det en gryta på potatis, spenat och tomater. Mm. Jättegott. Ja. Tack. Vi har inte fått våra mat. Mm. Vi ska se vad det är. Vi ska vara först.
tuggade Matilda. Hur kändes den? Gott. Mm, jättegott. Spinat var ett tag sedan jag åt. Mm. Kan inte förnimma mig att jag någonsin har ätit det faktiskt. Va? Ah. Alltså, nu? Ja. Inte ens i skolan. Mm. Mm. Den här yoghurten. Du brukar servera ganska regelbundet. Ja, jag brukar aldrig äta det bara. Det känns ju väldigt fräscht. Mm. Gör det. Mm. Oh, ganska starkt. Gott med ris. Mm, jättegott. Nej men jag tycker att det smakar gott. Tycker jag. Eftersom att det var ganska stark så är det ganska bra med yoghurt till, tänker jag. Men jag är ju så känslig. Så... Tycker du att den var stark? Tycker inte du det? Inte alls. Hörta. Oj, oj, oj. Här är man olika. Mm. Vad är det bra? Friendshowskärd. Vad är det Paolo säger i den här, när de pratar om mat som har offrats till andra gudar? Mm-hmm. Är det, vad är det han säger? Vad är det står där? Han säger att man inte ska lägga vikt vid det, va? Eller utan att det är sällskapet? Jag vet inte. Vad säger han det? I något av de breven så är det någon som någonting med någonting. Mm. Om det. Det är ett avsnitt om det i alla fall. Mm. Vet du Jona? Mm. Det står inte så mycket om honom egentligen. Står det här om att han är en val? Ja. Det är ju någonting som... Det är ju någonting, judarna har ju något särskilt med det. Mm. Ja. Hela den boken är lite om är någon typ av bevis för att Gud någonting. Alltså, de lägger väldigt stor vikt vid Jona. Men Jona är väl inte nya personer? Nej, det är gamla. I valens mage där. Han skulle väl iväg och predika till den här människor på Jona. Mm. Det låter mer trist för den judiska. Mm. Fast, ja. Mm. Ja, det är ju inte så. Okej. Jag lägger mig på stället.